Är du också tveksam till att använda generativ AI i jobbet för att du vet att det finns en risk för falska svar eller för så kallade hallucinationer? Tänk dig då att kunna ladda upp de artiklar, rapporter eller egna anteckningar som du själv har valt och sen kunna ställa frågor bara till just det materialet. Det är en av tankarna bakom Notebook LM. I den här videon vill jag visa lite av hur Notebook LM fungerar, men jag tänker också att jag vill reflektera lite över vad det har för betydelse för oss som arbetar inom akademin. Jag heter Magdalena Raivio och jag är universitetslärare och forskare. På den här kanalen delar jag reflektioner och verktyg som jag hoppas ska kunna bidra till ett mer hållbart akademiskt arbetsliv. Generativ AI har ju på väldigt kort tid blivit en del av den akademiska vardagen. Många studenter använder redan AI för att sammanfatta texter, få hjälp med språkredigering eller att hitta nya ingångar till det de vill skriva om. Samtidigt så finns det en oro hos oss lärare för vad det här kan bidra till när det gäller fusk, kvaliteten på studenters arbeten och hur det påverkar lärprocessen. Men som lärare och forskare så är vi ju också många nu som är intresserade av att veta hur vi kan dra nytta av AI-verktyg i vårt arbete på ett sätt som stödjer det akademiska arbetet. Och Notebook LM är ett av de verktyg som jag tror kan vara intressant i det här sammanhanget. Därför tänkte jag här visa lite av grundfunktionerna så att du själv också kan börja utforska Notebook LM lite mer. Jag börjar med att öppna Notebook LM i webbläsaren. Här ser du att mina tidigare anteckningsböcker ligger, men att man också kan skapa en ny anteckningsbok. Och varje sån här anteckningsbok fungerar som ett eget arbetsområde kring ett projekt eller ett ämne. Som du ser så finns det 3 olika arbetsytor: källor, chatt och studio. Det första steget i Notebook LM är att lägga till källor. Och här kan man då till exempel ladda upp egna dokument eller pdf-artiklar. Men det går också att lägga till länkar till webbsidor och i vissa fall även videor eller ljudmaterial. Du kan också be Notebook LM att söka källor inom något särskilt område. Och alla de här källorna samlas i anteckningsboken och blir den kunskapsbas som Notebook LM sedan arbetar med. I nästa steg ska jag visa hur man kan arbeta vidare med material när källor redan finns på plats. Jag öppnar istället nu en av mina pågående anteckningsböcker. Just det här materialet från ett forskningsprojekt om demokratiarbete i förskolan. Här ser vi de källorna som ligger till grund för anteckningsboken, till exempel artiklar, projektbeskrivningar och andra texter. Och när materialet finns på plats så kan man då börja arbeta med det i chattytan. Notebook LM skapar ofta, som ni ser här, en första sammanfattning av materialet. Men man kan också ställa egna frågor eller använda frågor som kommer upp som förslag. Så nu tänkte jag att jag använder ett av förslagen. Och svaren de bygger då alltså bara på de källor som finns i anteckningsboken. Till höger här så ser du också något som kallas för studio. Där kan man generera olika typer av material utifrån källorna också. Till exempel studieguider, grafik eller mer strukturerade sammanfattningar som rapporter eller en podcast. Jag går inte in i detalj på de funktionerna här, men jag visar mer av det i en kommande video. Nu har du ändå fått en första inblick hur du kan arbeta vidare med materialet. Notebook LM kan, som du kanske förstår, vara ganska kraftfullt som stöd i akademiskt arbete. Det kan hjälpa till att skapa överblick över stora textmängder, identifiera centrala begrepp eller formulera möjliga forskningsfrågor till exempel. I undervisningen kan det också användas på olika sätt, till exempel för att generera diskussionsfrågor eller ett studiematerial. Men precis som andra AI-system så kan Notebook LM ibland dra felaktiga slutsatser eller formulera påståenden som inte riktigt stämmer. Därför så behöver svaren alltid kontrolleras mot originalkällorna. Och det är en av styrkorna i Notebook LM gentemot många andra generativa AI-verktyg, att man kan följa källhänvisningen direkt tillbaka till den källa som det är hämtat ifrån. Så här kan jag till exempel klicka på referensen
och se exakt i vilket dokument som informationen kommer ifrån. Det gör det mycket lättare att kontrollera AI-svaret mot originalkällan än i andra verktyg. Och för mig är inte den mest intressanta frågan om vi ska använda AI i akademin eller inte. Den utvecklingen pågår redan. Det som är viktigare är istället att fråga oss hur vi vill använda det. Om AI bara används för att vi ska göra mer av det vi redan gör, då kommer det att bidra till en ännu mer pressad arbetsmiljö. Men om AI istället används för att hjälpa oss att skapa bättre struktur, bättre överblick, enklare kunna förbereda oss och göra undervisningen bättre, då kan den också bli ett stöd. Hur tänker du kring AI-verktyg inom akademiskt arbete? Har du testat någonting som fungerar bra? Eller har du stött på några problem som du vill dela med dig av? Skriv gärna i kommentarerna. I kommande videor kommer jag också visa mer specifikt hur jag använder mig av Notebook LM när det gäller till exempel undervisning och att sprida mina resultat från forskningen. Så prenumerera gärna på kanalen om du är intresserad av mer liknande innehåll. Tack för att du har tittat. Jag hoppas att vi ses i kommande videor.